Vi har tänkt på en sak. Många unga vuxna har starka åsikter idag. Men vad gör de egentligen åt det de tycker är orättvist eller dåligt i samhället? I det här avsnittet åker vi till gymnasieskolan Nacka gymnasium och frågar unga förstagångsröstare om det kommande valet. Hej, nu är vi på Nacka gymnasium. Och vi ska börja med våra första intervjuer. Häng med. Troligen som, jag är inte så insatt, jag vet inte så mycket vad allting står för, men mina föräldrar har väl alltid röstat på ett typ av val, så jag har väl påverkats lite där. Alltså jag är inte liksom, som att jag kommer på en egen tanke om vilket parti jag ska rösta på, men så jag är jätteinsatt, men morsan och farsan de har väl röstat på samma parti genom hela livet, så det blir väl lätt om man följer det. Ja, alltså det är en möjlighet som inte alla har, så liksom om man har möjligheten, varför skulle man inte göra det, tycker jag. Mamma jobbade 9-5 och sen 5-9, sen 9-5. Jag driftar 24-7 för 7-50, aldrig för 9-25. Mi hermano, han var latino, vi delar på hans aqua de Gio. Var alltid bäst. Alltså mestadels liksom, alltså social, alltså jämställdhet eller ja, jämlikhet mellan olika människor, olika minoriteter i samhället. Det är väl ganska mycket, men saker som gäller till exempel skolan, liksom betygssystemet, också jämställdheten. Jag tycker vi har kommit en bra bit på vägen, men det behövs fortfarande väldigt mycket ändringar. Jag tror, för att nu är typ unga mer, så behövs det att sprida ut kunskapen på flera plattformar. Man kan göra det genom att nå ut på andra plattformar kanske. Och ha lite videos som är korta och informerande. För jag tror att eftersom att det finns så mycket information som kommer, så sorterar man bort det om det är långa texter, men kanske om de sammanfattar kort. Även att det diskuteras mer i skolan. Alltså, ja, så det är väl mer att man kanske kan gå till skolor som vi ser här i Nacka. Att de kommer hit och snackar och försöker få tag i folk som man ska få väg ut i klassrummet. Alltså jag tror att så länge man, alltså man kanske kan ta upp liksom historien av vad som händer eller peka på olika exempel, alltså när man inte röstar eller som, alltså om man har ett val att välja det man alltså vill ha, då borde, alltså man borde kanske visa dem så att det inte är så svårt som man tror att faktiskt gå och rösta. Snart är det val och det är dags att bestämma sig. Det är dags att sätta sig in i politiken och rösta för vad just du vill förändra i samhället. Det är dags att gå och rösta. I nästa avsnitt besöker vi Stockholm City för att undersöka hur pass representerade unga vuxna känner sig i dagens samhälle. Glöm inte att prenumerera på vår kanal, kommentera här under och gå och rösta. Varje dag vi drabbar en